Ja, vi får se. Ja, bra. Erika den här veckan. Vi tittar först på förra veckan. En stund innan vi ska kliva på scenen så... Ja, det pirrar och pirrar i hela min kropp. Och man vill ju verkligen ut på den där scenen och visa vad man kan. Så det är ju nervöst. Juryn tyckte inte att det var så bra faktiskt. Det är väldigt puttinuttigt. Du är så himla helyllig och gullig så att man blir så här, oh, snap out of it. Man får ju ta åt sig av det och man får ju vara beredd på att få kritik. Så jag hoppas det går jättebra ikväll. Jag ska verkligen visa att jag kan vara tuff och inte puttinuttig. Dags för Erika. Nu kör vi med Beat It. Yeah.